Okay guys, let's do this. Jag sitter fortfarande i mitt kontor, men jag sitter inte där jag brukar sitta, utan jag sitter framför mina fantastiska tavlor. Det enda problemet som blir när jag sitter här är att det blir lite reflektion från mina studiolampor i kameran. But I hope that's cool. Nu börjar frågorna rulla in, så jag tänkte att vi kör igång på en gång. Om du skulle vara känd för något annat än YouTube, vad skulle det vara? Och du är jättebra på YouTube, jag älskar dina videos, puss! Förmodligen ingenting. Nej. Åh, tack. Jag skulle ju jättegärna vilja kunna sjunga, men det kan jag inte. Så jag kan inte säga att jag skulle vara känd för att jag kunde sjunga, för det kan jag inte. Men om jag fick välja någonting att vara känd för, som jag förstår ni vad jag menar? Jag skulle vilja kunna sjunga. Så om jag fick välja en talang att få, så skulle det vara att sjunga. Eller rappa, det vore helt cool. Men jag skulle vilja vara begåvad sångmässigt. Hej Antti, alltså jag älskar dig jättemycket, du är jättebra på YouTube. Och min fråga är hur du mår. Ja, hejdå. Alltså, this breaks my heart, för det är så jävla gulligt. Tack så jättemycket. Jag mår jättebra. Jag har fått sjukt mycket gjort idag och imorgon åker jag hem till Umeå. Så att jag mår jättebra faktiskt. Tack så jättemycket som frågar. Jag undrar om du blir liksom glad och så här vill, alltså om du gärna vill ta bilder med fans när du kommer fram. Love you. Jag älskar när ni kommer fram till Umeå. Jag tycker att det är så jävla roligt. Senast igår var det två tjejer som stannade mig på stan och blev chockade. Vad shit är du? Så jag tycker att det är jättekul. Självklart finns det omständigheter då jag inte har möjlighet att ta bild. Jag fick jättedåligt samvete. Jag träffade en tjej i Skanstull när jag skulle göra om mina naglar. Jag hade verkligen jag är tidsoptimist, det har jag sagt 100 gånger. Jag är alltid ute i sista minuten. Jag hade 5 minuter att hinna till salongen där jag har gjort mina naglar. Och så stannade de mig på perrongen på tunnelbanan och bara, kan vi ta en bild, gud? Och jag var tvungen att säga nej, för jag hade superbråttom. Men jag kan verkligen räkna gångerna på en hand jag har sagt nej till bilder. Av den anledningen jag tycker att det är så jävla roligt och jag älskar det så sjukt mycket. Så självklart, så länge jag inte mår dåligt, har bråttom eller av någon anledning inte kan, så tycker jag att det är fantastiskt. Jag tar mer än gärna bilder med er. Och jag pratar jättegärna med er, så att om ni stöter på mig på stan så var inte rädda för att prata med mig. Ni behöver inte bara ta en bild och sen springa därifrån. Har jag inte bråttom så står jag gärna och pratar med er ett tag. Så att om ni träffar mig, ta tillfället i akt och prata lite. För jag tycker alltid att det är jättekul att träffa er. Men om jag har bråttom så lovar jag att jag kommer säga det. Så jag vill inte att någon tar illa vid sig om ni har stoppat mig på stan och jag har sagt att jag inte har möjlighet. Så är det bara för att jag har bråttom. Det är inte för att jag inte tycker att det är kul, för jag tycker att det är superkul. Hej, jag älskar dina videos och min fråga är, vilken låttext tycker du passar bäst in på dig? Till exempel en sån här lyrics som du tycker passar så bra på dig. Oj, gud vad svårt. Oj, det är en så jävla bra fråga. Men bara för att jag är in the heat of the moment så kommer jag inte på någonting. Det finns en låt som heter Positive som är gjord av Tayo Cruz. Och det kanske inte är en låt som nödvändigtvis beskriver mig som person, men det är en låt som jag alltid kommer emot av. Så att lyssna på Positive med Tayo Cruz som inte har hört den. Den är gammal, men den är fortfarande to die for. Jag älskar den. Den är verkligen en mood. A mood upswing. Man blir skittaggad av att höra den. Så lyssna på den om ni inte har hört den. Men gud vad jag ska tänka på den. Jag lovar att jag kommer twittra det om jag kommer på någon annan, för det är en sjukt bra fråga. Gillar du Adidas? Nej, gillar du Adidas eller Nike mest liksom? Älskar dig. Jag älskar dig också. Och the answer to that question is Adidas. Yes. Jag är Adidas fan. Don't get me wrong, jag älskar Nike också, men Adidas är fortfarande, I'm an Adidas lover. Så Adidas. Vilka tips skulle du ge till personer som aldrig hållit på med YouTube och ska börja med YouTube? Jag älskar dig skitmycket, du är bäst. Jag älskar dig också. Det bästa tipset jag kan ge är att gör det för att du tycker att det är roligt och var dig själv fullt ut. Var stolt över det du lägger upp och ha inte som mål med YouTube att bli känd eller att få 100 000 subscribers på en dag, utan ha som mål att vara stolt över att kunna gå tillbaka i tiden. Se att du lägger upp videos idag och att du kunna gå tillbaka om ett år och fortfarande vara stolt över det du har lagt upp. Självklart förändras man som person och utvecklas, men jag tycker att man ska göra det för rätt anledning, och det är för att det är kul och inte bli caught of the moment att bli känd eller tjäna pengar, utan gör det för att du tycker det är kul, och sen om du blir känd eller kan livnära dig på det så är det en stor bonus. Men gör det för att du tycker det är kul att vara dig själv. Hej Antti, jag älskar.
Jag älskar dina videos och jag undrar, varför börjar du med en vloggkanal? Jag älskar dina vlogs i alla fall. Puss! Tack! Så söt. Ja, jag har fått en fråga för mycket varför jag har valt att göra en till kanal för bara mina vloggar. Och det är för att kunna separera. Jag vill kunna ha... Så att ni ska kunna gå in på mina kanaler och tänka så här: det här vet jag kommer få på den här kanalen och jag vet att det är bara vloggar på min vloggkanal. Så jag tog det beslutet dels för att jag tycker att det är enklare. Då kan jag slänga upp en vlogg när som helst på vloggkanalen och inte behöva tänka att men det blir konstigt om det kommer upp en ögonbrynsrutin och sen en sminkvideo och sen en vlogg. Och sen, det var enklare att hålla dem separerade. Jag kände bara att det skulle bli enklast för mig och för er att göra det på det sättet. Så därför startade jag min vloggkanal. Och jag tycker att det är så jävla roligt. Och hallå, fattar ni att vi snart är 100 000 på vloggkanalen? Det är helt sjukt. Och när vi når 100 000 på vloggkanalen så lovar jag en vloggmånad. Japp. Hej, jag heter Lisa Ibrahim och min fråga till dig är om du vill ha barn. Ja, jag vill jättegärna ha barn. När... Don't know, cause your girl is single AF. Men när jag träffar någon som jag känner att yes, this is my person, det är dags, så vill jag jättegärna ha barn. Det är en av mina största mål i livet. Så ja, jag vill ha barn. Hej Antonija, kommer du någonsin flytta från Stockholm igen? Alltså inte till Umeå, alltså typ till från Stockholm till Göteborg igen. Puss på er också. Och jag vet inte. Jag trivs jättebra i Stockholm, men jag tror inte, jag ser inte mig själv bo i Stockholm för resten av livet. Jag skulle jättegärna bo i Göteborg igen. Ni vet redan att jag älskar Göteborg. Och jag skulle jättegärna kunna tänka mig att bo utomlands ett tag, inte för evigt, men ett tag. Så att jag tror absolut att jag kommer flytta ifrån Stockholm, inte snart och inte, som sagt, jag har precis köpt min lägenhet, så att nej, jag kommer nog inte flytta snart, men jag kommer nog absolut bo på andra ställen i livet någon gång. Why not? Hej finaste Antonija, jag älskar dig och din hjärtsmanna jättemycket. Min fråga till dig är om du skulle vilja ha en pojkvän. Jag är singel just nu, jag dejtar ingen. Och jag känner lite så här med förhållanden och pojkvän och... Jag vet att många undrar, jag får ofta den frågan. Min förra Snapchat Q&A höll på att skratta ihjäl mig för jag fick så mycket frågor om det. Jag känner att skulle jag träffa någon som jag tycker om så mycket så skulle jag absolut inte bara, nej jag vill inte ha ett förhållande, back off. Så är det inte, men jag har inte träffat någon som jag känner att yes, this is my person. Och jag träffade en kille senast för ett år sedan. Oj, wow, har det gått ett helt år sedan? Ja. Jag tyckte om honom sjukt mycket och jag tycker fortfarande om honom sjukt mycket. Det är en jättefin människa. Och hade omständigheterna varit annorlunda så hade jag jättegärna fortsatt träffa honom och se vars det ledde. Men vi träffas inte längre och jag träffar ingen annan. Så att, vill jag ha pojkvän, träffar jag någon som är värd min tid så kommer jag ge den personen min tid. Träffar jag ingen så är jag cool med att vara singel. Hej, jag tänkte bara fråga, vad får dig att fortsätta göra videos? Jag måste faktiskt säga att det är ni. Ni pushar mig och ger mig inspiration och taggar mig varje dag. Och självklart mitt intresse för det, absolut. Men den största motivationen och inspirationen jag har till att göra det jag gör är ni. Absolut, utan tvekan, ni. Min fråga till dig är, vilket land du helst skulle vilja bo i om du inte bodde i Sverige och varför? USA, utan tvekan. Jag skulle sjukt gärna bo i New York för att... Jag kommer aldrig kunna förklara mina känslor för New York. Ja, igår så var vi och såg How to be single och den filmen inspelad i New York. Och jag satt och bara, oh my god, meat packing, oh my god, Levine, oh my god. New York är bara en av de mest fantastiska platserna jag varit på hela mitt liv. Så jag skulle utan tvekan så jävla gärna bo i New York. Sen hade jag inte sagt nej till att bo i LA heller på grund av värmen och klimatet. Men New York, I love you, I need to go back soon. Vad ville du bli när du var liten? Och vad är din högsta dröm? Jag älskar dig, Antti. Kram, Amanda. Kram på dig också, Amanda. När jag var liten så ville jag bli dammsugerska. Yes, that's for real. Och efter, det var när jag var riktigt liten. Sen när jag blev lite äldre ville jag bli advokat. Och min högsta dröm... Jag vet inte. Eller okej, min högsta dröm är att skaffa barn. Och att släppa ett eget sminkmärke. Bortsett från det så har jag mina enda ambitioner i livet att resa och må bra och ha kul. Men min största dröm i livet är nog att släppa ett eget sminkmärke. Och sen självklart också
som jag sa, få barn, att det är ett mål. Det är inte en dröm, det är ett mål i livet som jag vill uppnå. Så det, det är det. Det är inte jag. Vet inte vad jag ska fråga, men... älskar energin. Vad är din favorit Marabou choklad? Hejdå! Älskar dig jättemycket, du är bäst på YouTube. Så kul, jag älskar dig energi. Min favorit Marabou choklad är saltamandlar, utan tvekan. Och schweizad nöt. Men mest saltamandlar. Har du någonting som du alltid måste ha med dig när du är ute och reser? Undrar om du menar när jag är på resan eller under tiden jag reser. För jag skulle aldrig kunna åka resa någonstans utan hörlurar. Jag klarar inte av att inte lyssna på musik. Jag lyssnar på musik hela tiden. Så att hörlurar skulle jag aldrig kunna vara på en resa utan. Men när jag väl reser någonstans. Min kamera. Jag skulle inte vilja resa utan min kamera. Eftersom att jag vloggar. Så det är det bästa jag vet. Att resa och vlogga. Mitt ultimata samarbete just nu. Jag ska prata med Fredrik om det här, min manager. Att jag vill göra ett samarbete med ett resebolag. Fattar ni hur fett att bara få åka runt och resa och vlogga och visa er olika ställen i världen? Vore inte det hur kul som helst? Jag vet inte om det är bara i min hjärna som det låter sjukt kul, men det skulle vara drömmen just nu. Så att, tumma upp videon om ni vill se resevloggar. Skulle ni tycka att det var okej att jag skulle göra ett sånt samarbete? För i mitt huvud så är det ultimat. Men jag vet, ni kanske inte... let me know. Se vad ni tycker i kommentarerna. Hej, jag har en fråga. Har du gått på någon sport någon gång? Puss, älskar ni. Puss, älskar ni också. Nej, eller jo. Jag har gått i badminton när jag gick i femman. Under en termin tror jag. Men jag har aldrig gått i någon annan sport. Utan det jag har gjort på min fritid är att jag har gått i teater. Jag har gått i teater i 11 år. Men jag har aldrig gått i någon annan sport än badminton. Och det var inte så länge. Nu ska vi ta sista frågan så att den här videon inte blir superlång. Min fråga är, det kanske är lite konstigt, men när fick du din första mens? Puss, älskling. Oh! Avslutande frågan, när fick jag min första mens? När jag gick i... Hej, du skulle vara till vilket... Ja, min första mens fick jag när jag gick i 8:an. Jag vet inte om det är sent nu, men bland mina kompisar så var det sent. Det kanske var, det är såklart lite olika, men jag tyckte att det var sent. I min, när jag väl fick mens så var jag såhär, yes! Finally, för jag var bland de sista mina kompisar som fick mens. Så, när jag gick i 8:an. Det var väl en härlig avslutning, en mensfråga. Det är alltid kul. That's it for this video, I hope you liked it. Tumma upp videon om ni gillar Snapchat Q&As, för att då fortsätter jag göra dem. Jag vet att jag har sagt att jag ska börja göra dem lite oftare, men det har varit så mycket nu med flytten och med a lot of things happening. Men, gillar ni Snapchat Q&As, tumma upp videon. And that's it for this video. I love you so, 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 so much. Ni är bäst i hela världen och... kom ihåg att ni är bäst och att jag verkligen på riktigt av botten av mitt hjärta älskar er. Hey, that's it. Tack för att ni har tittat. And until I make another video, you guys take care. Peace out.